skämt, han kanske sover. Ja, det skiter jag fullständigt. Vi får se om han svarar. Nej, du driver. Nej, vi får se om han svarar. Åh, oh, vad kul. Jag kommer inte lägga mig i. Du får vara ärlig, bara prata allt vad du känner. Mm. Jag är rädd nu. Hallå? Ja, hej, det är Thomas. Tja. Tja, det är Erik. Ja, tjena. Tjena, Erik. Tja. Jag ringer från radion så att jag har min kollega Darja med också. Hej på dig. Hej. Alltså, jag gillar dig alltså. Du är skön. Alltså, bra kille. Jaha, vad roligt. Ja, hej. Vad fan? Oh. Nej, så här är det. Vi pratar om toffel idag. Och du är fan den största toffeln jag varit med om. Erik. Du säger det, du? Ja. Nej, men jag tycker det är väldigt tråkigt, och nu skiter jag att jag hänger ute i radio. Nu är det så här, jag tycker det är jättetråkigt att du på 6 månader har umgått med mig en gång. Ja. Ja, det är inget bra. Nej, det är inte bra. Men Erik, alltså för ärlig, du var brutalt ärlig där. Men ibland behöver man höra att du kommer att tappa mig. Men du, vi hade ju kul när vi träffade. Hör du han låter? Han blir så här stofil. Vad är det? Men du, Erik, jag kan inte prata för högt för min fru ligger fortfarande och sover. Ja, eller hur? Fy fan, alltså så här, du tycker fortfarande det är roligt, men jag är ju 50% seriös. Jag är besviken på dig att du inte hänger med mig mer. Nej. Ja, men han kom, du vet, jag har sagt det förut, jag säger det igen. Du kommer att tappa dina vänner och du kommer att hon kommer ju slut med dig. Förhoppningsvis inte, men om det sker, då är du själv. Erik, vet du vad? Visst, man kan bli av med några vänner. Men jag tror nog att jag kommer att ha dig kvar i alla fall. Ja, du kommer ja, det säkert. Säkert. Jag kommer vara där. Men han är... Jag har så få vänner så att jag... Men kan inte du höra av dig lite mer till Erik och liksom häng med honom? Och var inte så mycket... Jo. Alltså så här... Alltså det är väl inte bra att vara för tofflig, för då kommer hon tröttna på dig. Jag är en jävligt bra vän att ha, kan jag säga. Ja, det tycker jag. Ja. All right, Thomas, vi hörs då. Hör av dig då. Du är bäst. Ja. Jag ringer om ett tag. Ja, gör det. Eller hur? Hej då.